Hej och varmt välkommen till Börssnack med Hansén och Olavi. Det är jag som är Erik Hansén och jag jobbar som marknadsanalytiker på IG. Och jag heter Jonas Olavi, är globalfondsförvaltare och allokeringschef på Alpcot AB. Ja, hur har marknaden behandlat dig i veckan då? Väldigt väl skulle jag säga. Mm. De flesta aktierna är upp. Det är fortfarande en spridportfölj, men jag håller på att koncentrera den och jobbar in en del nya spännande bolag. Så jag tänkte prata lite grann om det senare i sändningen. Ja, börsen är fortsatt väldigt stark. Vi har haft en lite mer defensiv inställning till börsen senaste tiden. Men man får försöka rida vågen och vara med på det mesta där. Ja, vi har kommit till avsnitt 112. Vi spelar in torsdagen den 21 januari. Börssnack är då en podd av tradingmäklaren IG. Hos IG kan man handla med aktier, index, råvaror, FX, räntor och kryptovalutor. Intresset bland våra kunder är störst i index. OMX och DAX är populära att handla. Och man kan handla då via webbplattformen, mobilappen eller via applikationer som till exempel ProRealTime eller MT4. Alla handel innebär såklart risk, så läs på ordentligt innan du börjar handla. Följ gärna IG på Twitter och Instagram och signa upp på mitt morgonbrev. Jag kan lägga in en länk i poddbeskrivningen. Jonas, vad kommer vi prata om idag då? Ja, vi har en del intressanta marknadsobservationer som jag tänkte vi skulle ta och vända lite fram och tillbaka. Bostadspriserna är alltid aktuella och du har med dig några observationer därifrån. Jag har en liten annan vinkling på det här med inflationsspökena. Vi har ju pratat mycket om inflation och det var ju lite grann temat i förra avsnittet. Kan det vara så att det är överdrivet eller inte? Och sen har du snappat upp lite grann från Bofas enkät, Fund Manager Survey. Så det blir väldigt intressant att höra hur investerarna är placerade. Och sen så tänkte jag också beskriva några nykomlingar i min globalfond som jag hoppas kan locka till mer läsning. Men vi har med oss en väldigt bra gäst idag. Ja, vi har ett kärt återseende, David Bagge. Han har varit med flera gånger tidigare i podden och en väldigt populär gäst. Mm. Han är aldrig rädd för att peka med hela handen och en stark åsikt om marknaden. Vad tycker du ska köra fem snabba? Det gör vi. Ja, David, varmt välkommen till podden. Tack, tack. Hur känns det att vara tillbaka? Jättebra, tack. Fjärde gången gilt, va? Mm, jag tror det. Nej, det känns jättebra. Det har hänt mycket sen sist. Ja, verkligen. Är du beredd på fem snabba frågor? Ja, det kan vi köra. Är aktiemarknaden i början av en bull market eller i slutet av en bull market? Slutet. Jag kan gå in mer på det sen, men jag skulle säga slutet. Mm. Dollarstyrka eller svaghet kommande året? Svaghet totalt sett. Mm. Vad är det roligaste med att trada aktier? Ja, det är en bra fråga. Nej, men det är mycket att något som är otroligt kul är ju att när du har en vy och den blir rätt. Sen klart så har man ju fel också, men just det här, det finns ju inget jobb egentligen någonstans där ute där du får så snabb respons på ditt arbete om du liksom om din senaste beslut var rätt eller fel. Och det tycker jag är otroligt roligt. Om du bara fick titta på en teknisk indikator, vilken skulle det vara? Stokastik. Mm. Vinnarsektorn för 2021? Jag tror fortsatt råvaror faktiskt. Mm. Då kör vi. Börssnack med Hansén och Olavi. Ja, Jonas, aktiemarknaden fortsätter trenda uppåt samtidigt som långräntorna har tagit en liten paus i uppgången. Mm. Senaste veckorna så har makrodata kommit in lite svagare än förväntningarna. Kanske har då gjort att långräntorna har tagit en liten paus. Uppgången i koppar har också tagit en liten paus och konsoliderat senaste veckorna. Guldet fortsätter underprestera börsen. Mm. FANG plus index fortsätter att röra sig sidledes, konsolidering. Och bland sektorerna på Stockholmsbörsen så är det cykliskt som har inlett året väldigt starkt. Just det. Förra veckan så hade jag med mig två cykliska bolag som har laggat sektorkollegor och förutsättningar att jaga fatt. Idag så sköt Sandvik startskottet för rapportperioden för de större cykliska bolagen. Mm. Vad är din känsla för rapportperioden här nu? Det
Det här blir väldigt intressant därför att man kommer ju in i en period där börsen har gått bra. Mm. Och då ska du försvara högre värderingar med ljusare uttalanden. Och jag tror att det är det som är springande punkten, hur man tar sig emot på aktiemarknaden. Pratar man lite mer positivt om framtiden, ja då kanske man belönas trots att man kanske inte når ända upp till analytikernas kanske för höga förväntningar. Då. Mm. Är det fri eller fälla, tror du? Senaste tiden så har vi ju friat. Jag tror att vi friar fortsatt och de väldigt självande första timmarna här på Sandviks rapport så öppnade lite grann upp, sen så kom den ner då och tänkte, ja okej, då är det sell the facts, buy the rumor, sell the facts. Men sen kom den upp igen då. Vi hade ju också Avanza som kom in med en riktigt bra rapport då. Det har varit ett fantastiskt kvartal för deras verksamhet och aktien var ner då, i alla fall när vi nu sänder så var den ner 5%. Då kan man ju tycka att ja, då kanske förväntningarna har liksom redan legat där och då är det by the facts. Så att vi får väl se lite grann vad det blir, men det är i alla fall intressant och jag kommer att hålla koll på vd-orden, vad säger de om framtiden. Mm. Och Avanza är också ett exempel på ett bolag som varit en vinnare på corona. Det finns andra coronavinnare som har visat svaghet senaste tiden. Jag tänker till exempel på Boozt som har rekylerat tillbaka inom ramen för en stigande trend. Men den här positiva trenden utmanas nu. Samtidigt som aktien handlas till ett P/E-tal på drygt 50 nästa år. Mm. Så att många av de här bolagen är väldigt högt värderade. Mm. Och senaste veckorna eller kanske månaderna, då är ändå de här mer lågt värderade bolagen som kommer gynnas av att långräntorna stiger och att vi återgår till någon typ av normalitet. Det är de som har gått väldigt starkt. Mm. Och har vi kvar det narrativet i marknaden så tror jag att de kommer fortsätta vara relativa vinnare. Mm. Vi har ju fått en start även i USA. 10% av bolagen har rapporterat redan. Mm. Och de överraskar stort på vinst framförallt. Då. De överträffar med i snitt 30% över konsensus. Vilket är ett väldigt högt tal med amerikanska mått med att de brukar överträffa. För de är duktiga på att guida marknaden. Då. Och 91% har kommit med positiva överraskningar. 6% med negativa överraskningar. Och på försäljningsraden så överraskar man med i genomsnitt 3,6%. Och som sagt, det är bara 10% som har kommit igång ändå. 70% av bolagen överträffar just på försäljningsraden medan 8% har kommit in lite sämre. Sen är det lite olika reaktion beroende på vad det är för bolag och hur mycket liksom, aktien har gått tidigare. Så där kommer vi behöva analysera lite mer då för att försöka få lite bäring på vad det kan vara för en rapportperiod som vi nu går in i. Då. Mm. Jag kommer noga bevaka rapportreaktionerna och dela med mig av det i mitt morgonbrev. Mm. Där kommer sammanställa då på för Stockholmsbörsen rapportreaktion på rapportdag och dagen därpå. Då. Mm. Sen rankar de här så att man ser också relativ styrka mot index. Då får man väldigt snabbt och enkelt en bra överblick på de bolagen som har belönats bra av marknaden. Mm. Det betyder inte att de i siffror haft starka rapporter. Mm. Men att marknaden belönar aktien eller bolaget bra. Då. Det brukar också vara ett tecken på att aktien har en förutsättning att fortsätta gå starkt mot index kommande månader. Just det. Så nu är ju frågan där en blue sweep som det blev. Demokraterna tog hem allting. Vad är det för marknad man kan se fram emot? Och då har jag sett lite statistik på det här då. Och det brukar vara en ganska bra period. Och då har jag tittat på statistik sedan 50-talet då när Harry Truman var demokratisk president och han hade med sig båda husen där då. Senaten och representanthuset. Och i genomsnitt så har det varit en genomsnittlig utveckling på ungefär 9% och medianen 12% över den här, när det har varit just de här, när man har liksom lett alla instanser. Så det har ju varit en oro där att Biden kommer höja skatterna och företagen kommer börja gå dåligt och så vidare. Det kanske är lite överdrivet just nu och fullt fokus är ju naturligtvis på pandemin. Få ut de här enorma stimulansåtgärderna som ska kicka igång ekonomin för framtiden då. Och det är mycket gröna investeringar och mindre av energiinvesteringar och sånt som väntas här framöver då. Så att kanske blir det en bra period där. Mm. Bekräftade lite grann det som Christian Kopfer berättade förra veckan att intresset bland hans kunder kring energibolag var väldigt låg. Mm.
Hur ser det ut på bostadsmarknaden? Du har med dig några observationer där förresten. Ja, eller vi fick in nya siffror från ValueGuard i veckan då. Och säsongsrensat så fortsatte uppgångarna på bostadsmarknaden. Villor går starkare än lägenheter. Det är en trend som har pågått här senaste tiden. Inget bra för mig såklart. Som letar. Sålde lägenheten in i stan och har nu tillfälligt boende hos svärmor i Sollentuna. Visserligen trivs jag jättebra där. Men någon gång så ska man ju tillbaka in på bostadsmarknaden och då siktar jag på att köpa ett hus då. Ja. Men vi får se hur det blir med det. Men vad tror du anledningen är att villor går starkare än lägenheter då? Är det en trend som kommer fortsätta? Vi har ju haft den här diskussionen lite av och till där och det kan inte fortsätta upp hur länge som helst. Och det är inte så att de här stimulanspengarna som staten skjuter till egentligen går till det du skulle ha råd med, just investering av den här typen av så att säga, stora investeringar som bostäder då. Så det är en liten paradox då. Jag tänker mest skillnaden mellan villor och lägenheter. Att villor visar en relativ styrka där. Tror du att det kommer jämna ut sig eller kommer villor vara fortsatt attraktiva? Eftersom jag tänker, om jag ser på mig själv, så kan jag tycka att uppsidan att bo inne i stan kanske inte är lika attraktiv längre. Med tanke på att även efter pandemin så kommer jag inte behöva vara på kontoret varje dag. Vilket innebär att jag kan acceptera lite längre resande till jobbet om de dagar jag ska vara där. Så att säga. I och för sig. Jag kan köpa argumentationen, men jag tror att den är för långdragen. Ofta, och så, man flyttar kanske till hus när man bildar familj. Man vill ha större ytor, mer trygghet då. Inte böket med att bo in i stan då. Men under många perioder, och de kanske flesta perioderna, så är det ju en fördel att bo i stan. Det är nära till allt och du har alla bekvämligheter nära inpå då. Så att när man blir äldre så kanske man säljer villan och flyttar in. Så att jag tror inte det mönstret kommer liksom förändras av att vi har lärt oss av pandemin att vi kan jobba hemma då och då. Så jag tror inte vi ska läsa in det i just de här små skillnaderna just nu, att det är en trend som kommer att bestå, utan det är mer ett allmänt, det är ju tryck uppåt på allting egentligen. Ja, just det. Ja, men det låter bra det. En indikator som jag har på bostadsmarknaden är att jag kollar på femåriga bostadsobligationen. Och den signalerar i dagsläget fortsatt stabil bostadsmarknad kommande 6 månader. Lite förenklat kan man säga att bostadspriserna bestäms av hur mycket folk kan låna från banken. Och detta bestäms då av bankernas lånelöften, där kalkylräntan har störst betydelse och där bostadsobligationen då har direkt inflytande. Just det. Så det faktum att Riksbanken är ute och köper bostadsobligationer, det pressar ju marknadsräntorna samtidigt som reporäntan förväntas vara på en fortsatt väldigt låg nivå under en god tid framöver. Det är ju att hushållen är fortsatt optimistiska. Just det. Om man då tänker på liksom, bostadspriser, det är ju en del på något vis i inflationen. Det ligger inte i KPI, men det är ju i alla fall någonting som vi alla påverkas av. Då. De räknar faktiskt med det i KPI lite indirekt. Ja. För att de räknar med bostadskostnaden. Just det. Så det är inkluderat i KPI. Däremot så har ju de låga räntorna kompenserat för det då. Just det. Men inflationen, vad tänkte du på där? Jo, jag kom över en intressant tes här att man kanske inte ska vara så orolig för en ordentligt stigande inflation. Och då kan man ju fundera, varför stiger inflationen? Vad är det för komponenter som liksom ligger till hands? Förra veckan så hade vi Christian Kopfer här, fantastisk, och förklara att han trodde att nu kommer det ju komma i råvaru. Delen. Och då blir varorna till slut dyrare. Vi har sett matpriser gå upp, inte minst i Asien, väldigt, väldigt mycket. Och där har vi ju helt klart det är ju en stor del i KPI. Då. Det är ju många grains, alltså vete och majs, de här råvarorna som har stigit extremt mycket senaste månaderna. Ja, det har de gjort. Absolut. Har rusat. Och en annan faktor är löner. Där ska man nog inte hoppas på för mycket, utan där kommer inte trycket komma ens i en konjunkturfas när vi liksom kommer tillbaka till jobben och så, vi öppnar upp restaurangerna och biograferna och så, utan där kan man nog, liksom, den kan vi bortse ifrån. Den sista jag tänker på, det är en multiplikatoreffekt, hur snabbt byter pengar hand?
Och det här är väldigt viktigt och därför finns ju väldigt mycket forskning på. Och det finns en artikel som har publicerats i Journal of Monetary Economics 2012. Och den pekar på att om man får en sån här kraftig utgiftschock som vi nu har sett och när staten har skjutit till pengar, då är det så att industriella länder, de får ofta en positiv multiplikator. Det vill säga, där trycks inflationen upp på grund av att omsättningshastigheten på pengar ökar då. Men ekonomier som har rörliga växelkurser då, vilket i princip är alla då. Några har ju pekat mot till exempel euron och så, då kan man ju fråga, är den verkligen rörlig eller inte då? Men om vi bortser från det, då har de en negativ multiplikatoreffekt då. Så då är det negativt, då drar det ner inflationskomponenten i den typen av länder då. Då kan man ju fråga sig, var ligger Sverige? Vi är ett industriland, men vi har en rörlig växelkurs. Lite oklart då. Tredje är, om man är öppen för handel, man har liksom mycket utlandshandel, och här är ju Sverige en, liksom helt klart en faktor att räkna med. De har en negativ multiplikatoreffekt. Så om man då översätter de här tre observationerna, så skulle det vara negativt för Sverige, det vill säga vi får inte det inflationsdrivet som vi kanske är oroliga för. Därför att då måste centralbankerna till slut börja strama åt, därför inflationen sticker all världens väg då. Och det fjärde är att om landet i sig har väldigt hög skuldsättning, det vill säga över 60% av BNP, då har man en kraftigt negativ multiplikatoreffekt. Det har till exempel USA. Mm. Och alla tittar på USA, vad händer med dollarn? Dollarn har rasat. Kan vi få en inflationsdriven uppgång som gör att Fed måste täppa till den uppgången så småningom? Den här analysen pekar på att så kommer inte bli fallet då. Och det är lite intressant då, om man tittar på fjolåret, bara för att man ska förstå talen, så föll omsättningshastigheten på pengar i USA med 17% på grund av pandemin såklart. Och det här är den lägsta nivån, om man då tittar på kvotmässigt, den ligger på 1,2 tydligen. Det är det lägsta sedan 1946. Så att det är en enorm chock i systemet där. Så det tar tid att få igång den här multiplikatoreffekten, så att den inflationsuppgång vi kommer se, det är just då från råvaror, det är från mat, det är ju samma sak egentligen, det är råvara som råvara. Men inte från löner, till exempel. Så att den är inte riktigt äkta i nationalekonomiska termer och någonting som man behöver vara så jätteorolig för. Och därför kan man ju tänka sig att räntan kommer kvarstå som låga länge, även om inflationsförväntningarna har gått upp. Men då frågar man ju oftast då penningmarknadsaktörer, och de är lydiga och svarar det som Riksbanken har sagt som mål, 2%. Men det blir ju aldrig så. Det har vi ju pratat om tidigare i tidigare poddar, att liksom inflationsutfallet ligger alltid under förväntan då. Mm. Och det såg vi inte minst med tysk data här idag, i veckan. Ja, och det är så det ser ut i USA också. Inflationsförväntningarna i USA har ju legat på kring 2% den senaste tiden. Mm. Om man kollar på 5, 10, 20 år. Samtidigt som den faktiska inflationen är lägre. Mm. Exakt. Så kanske lite överdrivet, men vissa faktorer kommer med tyngdlagen att stiga, så är det. Mm. Men förmodligen så kommer det inte vara ett stort hot mot räntor, utan lite upp men inte skenande räntor. Mm. Det är väl positivt för aktiemarknaden att långa räntan i USA har tagit en liten paus. Men skulle den fortsätta i den uppgångstakt som vi haft här i början på året, så skulle aktiemarknaden efter ett tag bli lite skrämd såklart. Mm. Men apropå inflation och räntor och sådär, jag kikar lite grann på den här fondförvaltarenkäten från Bank of America Merrill Lynch. Tycker jag är superbra. Ger en bra överblick över hur institutionella aktörer ser på marknaden och ligger positionerade. Mm. Jag ska försöka komma med där igen, då jag har varit ute från den ett år nu. Du var med i den förut. Ja. Hur många är det? Över 200 förvaltare tror jag, globalt, som är med. Mycket pengar under förvaltning då. Precis. Och där kan man ju se de... Jag tog med mig några punkter som jag tänkte dra här. Most crowded trade. Vad är en crowded trade? Alla är positionerade för ett scenario. Precis. Att alla ligger positionerade för en uppgång, eller alla ligger positionerade för en nedgång, eller många. Vet du vilken det är? Jag skulle gissa negativt i dollarn.
Ja, den ligger rätt högt upp. Men nu var det faktiskt lång i bitcoin. Jaha. Sen, och det verkar ju jättekonstigt, för jag är globala förvaltare och inte kan väl de vara långa bitcoin. Man, man kan ju tycka om ett fenomen i marknaden. Ja, förstås. Exakt. Det är deras åsikt om vad de tycker eller tror är mest crowded. Ja, men sen finns det också institutionella aktörer som är investerade i bitcoin. Ja, det har vi sett fler och fler. Som ja, exakt. Men och tidigare så var det techbolagen som var mest crowded, men nu har bitcoin då gått om. Och det behöver inte vara fel att ligga med konsensus i en sån här populär trade. Men ofta så brukar ju den längre uppgången ligga bakom då. Ja, så är det. När man går in på priser där det är väldigt crowded. Mm. En annan punkt som jag tog med mig var att förvaltarna är väldigt bullish till den globala tillväxten. Mm, det är bra. Det är jättebra. Andelen som anser att den globala ekonomin är tidigt i cykeln, det är på den högsta nivån på 11 år. Mm. Så många tror då att vi står nu tidigt i en cykel och att vi ska stå inför en längre uppgång. Vilken snabb rotation det blev, därför att för ett år sedan då var ju alla övertygade om att vi var väldigt sent cykel innan pandemin då. Så pandemin har gjort en sån enorm revers i uppfattningen var vi ligger i konjunkturen. Ja, men då tog ju den cykeln slut där, fick pandemin, krisen och nu är vi tidigt i ny cykel då. Mm. Och sen ska man ju skilja det också på ekonomi och aktiemarknad. Ekonomin och aktiemarknaden behöver inte alltid ligga i samma cykler. Och vad gäller inflationen så tror 92% nu på en högre inflation kommande året. Mm. Och det är också en väldigt stor skillnad mot för vi såg för kanske ett år sedan. Absolut, oh ja. Då tror nu de flesta att inflationen var död i princip. Och att vi aldrig skulle se stigande långräntor eller inflation. Men nu är det hela 92% som tror på en högre inflation kommande året. Andelen som tror på en brantare räntekurva är på en rekordnivå. Mm. Brantare räntekurva innebär att långräntorna stiger kraftigare än korträntorna. Mm. Vilket är konjunktur, liksom pratar att man ser en stark konjunktur framåt. Ja, exakt. Största tail risk, då anser förvaltarna det är utrullningen av vaccinet. Att eventuella problem där skulle vara en stor risk då för risktillgångar. Och på andra plats så är det tapering från Fed. Det vill säga en mindre expansiv penningpolitik, att de drar i bromsen lite grann. Känns som den borde vara som risk nummer ett egentligen. Ja, tycker jag. Det kan man tycka. På tredje plats så ligger faktiskt att bubblan på Wall Street ska spricka. Mm. Och sen sista punkten som jag tog med mig här, det är att trots förvaltarna då ser bubbeltendenser, så är de faktiskt fortsatt väldigt exponerade mot risktillgångar. Mm. Hela 19% av förvaltarna har nu mer risk i portföljen än normalt. Och den här nivån är på den högsta någonsin. Då. Mm. Så att, då kan man fråga sig varför förvaltarna tar på sig så mycket risk även fast de ser bubbeltendenser. Och jag skulle säga att svaret är ganska enkelt där. Att som förvaltare går ur marknaden eller har för mycket för höga kassanivåer, det innebär ju såklart karriärsrisk. Det kan vara svårt att motivera för chefen varför man inte varit med på uppgången. Att ligga inne i marknaden när marknaden faller, det innebär inte att man tar lika hög karriärsrisk då. Är det så du känner också lite grann? Men jag sympatiserar med den synen och det är klart att alla vill ju slå konkurrenterna och indirekt så blir det ju någon typ av liksom karriärsrisk om man inte performar, man får något eller ett par år på sig, om man inte har bevisat att det man kan ger ett mervärde, ja då finns det anledning att pröva någonting annat. Så att det, jag tycker det är en viktig ingrediens då. Ja, och det är också viktigt att ha med sig där att större nedgångar på marknaden sker ju sällan som vi såg 1987 år 2020 att marknaden faller pladask. Nej. Oftast så får man ju nya lägen att komma ur och justera sin risknivå. Mm.
Ofta får man en topp och sen får man en liten nedgång och sen ska man återtesta tidigare toppar och stå och slå lite grann. Mm. Och då har man ju möjlighet också att justera risken i portföljen som förvaltare. Absolut. Har du några case med dig idag? Ja, jag tänkte jag kunde köra en liten roundup på två case som jag nämnde förra veckan, eller case och case. Bolag som jag har köpt in i Alpcot Equities, den här globalfonden som jag förvaltar. Och det första som kom ut med rapport var ASML, och det var en riktigt bra rapport. Slog förväntningar på alla punkterna och skickade upp utdelningen också. Mm. Det var en överraskning. Och sen höjer de själv Q1-prognosen och helårsprognosen. Och båda två ligger över marknadsförväntan. Så att de menar på att nu sker en, ja, inte explosiv, men en ordentlig återhämtning efter pandemins härjningar i halvledarindustrin då. Och ASML är ju en av verktygsbyggarna som har väldigt smart teknik där man kan bygga extremt små chips på kisel. Jag pratar om silikon då, men det är ju liksom, det översättningen är ju kisel då, kiselplattor då. Mm. Så fortsatt intressant, aktien svarar bra på det då. Och sen så bolag som inte kommer med en rapport men som kommer en nyhet var Storytel, som jag pratade om förra gången också. De har nu passerat 1,5 miljon betalande kunder, vilket man hoppades man skulle göra senast utgången i januari, och det har man nu lyckats med. Så att det rullar på riktigt bra för dem. Och aktien studsar också fint på trendstödet då, för de som vill titta lite på hur de ser ut då. Jag har ju varit lite aktiv och fortsatt att liksom allokera in det som jag tror på då. Och bland annat semiconductors tycker jag är väldigt intressant och liksom rimmar med min momentumstrategi. Momentumstrategi bland annat. Men också vad jag tror om framtiden, att 5G och allting kommer att skapa explosiv tillväxt. Och jag har hittat ett bolag som heter Austria Microsystems Sensors, förkortat AMS, lättare att komma ihåg då. Det är ett österrikiskt bolag, handlas i Zürich dock, och en av de riktigt stora på sensorer då. Kan du tänka på en sensor så är det förmodligen AMS som har gjort den. Det är den typen av storlek på det här bolaget då. Med allt från 3D ansiktsigenkänning, och det är ju Android-telefoner primärt, till ljud, ljus, positionering, kraft, temperatur. Och de har ett antal olika affärsområden här då. Senaste rapporten då, Q3, andades optimism och tillväxt i alla segment. Och i Q3 så konsolideras Osram. Osram kanske du känner igen som glödlampor, ljusarmaturer då. Ja, ja, ja. Och det äger man då till 68%, 67,95%. Osram är fortfarande noterat. Men tillsammans så förväntas de öka omsättningen med 57% 2021, 8% respektive 13% de kommande två åren. Vinsten bedöms då öka med 135% 2021 och 50% årligen de kommande två åren. Och det får du till ett PE av 15 respektive 9 för i år och nästa år. Det innebär att du har PEG på 0,11 på 2021 och du har 0,17 på 2022. Jag har ju inte sett så billiga bolag på hur länge som helst då. Det beror mycket på att man köper in det här bolaget och får en ytterligare en boost i utvecklingen då. Analytikerna är övervägande positiva. 13 har köpt, 3 behåll, 2 sälj. Target price ligger 25% upp från dagskurs då. Ska man klaga på någonting så är det väl att de inte delar ut några pengar då. Men jag är ju mer inne i trendanalys då. Och de har lovat ett bra Q4 i uttalanden under året. Och de har rapport här nu i februari, 9 februari. Det kan vara intressant att titta på. Den kan man charta på om man tycker på. Ett annat bolag som jag har plockat in, det är ett ytterligare ett nederländskt bolag. Det här är BE Semiconductor, förkortas BC. Handlas i Amsterdam och de tillverkar också maskiner då, precis som ASML, för chiptillverkning. Och de jobbar med alla tre lagertekniker, hur man gör chip. Dels är det lead frame assembly, substrate assembly och wafer level packaging. Och det är den sista där som där man upplever att här kommer den explosiva tillväxten vara, därför att här är de allra minsta chippen då.
förväntas öka 20% årligen. Vinsten 34% i år och 12 nästa värderas till P26 respektive 23. Så där är ju inte några dyra bolag heller. Skapliga peggtal på det. Delar faktiskt ut 2-3% per år. Mm. Och analytikerna övervägande positiva. Aktien ligger dock över målkursen. Ungefär 13% över, och vi förväntar ända till den 19 februari på att lyssna på deras rapport då. Spännande bolag. Och sen hittar jag ett bolag by the fly. Jag tittar egentligen på ett annat bolag. Och helt plötsligt börjar jag läsa in mig på Marvell Technologies. Och det här är en semiconductor provider. Och också ett stort bolag, ett amerikanskt bolag. Och det här är ett bolag som växer skapligt då. De växer med 10% försäljningsmässigt i år, 16 och 14 de kommande två. Och varför jag tittar på dem var att jag hade bläddrat förbi ett bolag som heter Inphi. Mm. I-N-P-H-I. Och det här har då Marvell köpt. Inphi är ganska dyrt. Det är också en liksom teknikleverantör då till chipindustrin. Marvell tycker jag är ett lågvärderat bolag. Men kombinationen kan skapa fantastiska synergier då. Och det här kan man läsa på om på nätet och försöka förstå bolaget. Man ska definitivt inte köpa bolag för att jag säger det. Det här är ju bolag som jag har köpt in då i Alpcot Equities då. Man kan läsa mer om här. Vinsten då bedöms öka med 58% i år då. 20 respektive 30 de kommande två åren då. Delar ut en halv procentare. Och här är ju analytikerna också väldigt positiva. Men aktien har gått ganska starkt. Framförallt då i samband med att man då friat till Inphi och då köpt det här. Det är inte klart än, men vi får se när de konsoliderar det. Här får vi en rapport först den 4 mars. Lite intressant. Och sen ett sista bolag. Sinch. Plocka in. Svenska Sinch. Ja. Meddelande hantering. Växer kraftigt och är relativt oberoende av konjunktur. Värderingen är hög. Det kan jag konstatera. Samtidigt så växer försäljningen väldigt kraftigt. I år kommer de till exempel, eller bedömer analytikerna att bolaget kommer växa med 71%. 15% år nästa. Vinsten 67% i år och 25% nästa. Så att det är höga tillväxttal som då svarar upp mot den här höga värderingen då. Och varför titta på det här på höga multiplar? Det är ju sånt som chefen skulle kunna komma och knacka. Varför köper du så här dyra bolag? Jo, det var ett Softbank tryckte in aktier och blev delägare på 10,1% här i slutet av året då. Och tryckte in ytterligare 3 miljarder SEK i bolaget. Det här är ju ett stort bolag i sin nisch, men det finns fortfarande en enorm marknad för meddelandehantering då. Och de som inte av någon händelse har tittat på Sinch tycker man ska göra det. Försöka förstå liksom, vad är affärsmodellen och möjligheterna för framtiden då. Så att den ligger med i portföljen, och här har du en rapport den 18 februari. Så har vi möjlighet att stämma av om det var smarta köp eller inte. Mm. Det är många intressanta case där. Jag håller tummarna att det blir många stolpe in och inte så mycket stolpe ut i rapporterna. Har du någonting mer att tillägga här idag, eller ska vi gå vidare med samtalet med David? Jag tycker vi pratar med David. Gör det. Börssnack med Hansen och Olavi. Ja, välkommen tillbaka till Börssnack, David. Jättekul att du är här. Tack. Och vi vet att du är väldigt uppskattad bland våra lyssnare, så det ska bli intressant att höra lite grann vad du har för grejer att komma med. Men för de som inte har tittat på podden tidigare, vem är David Bagge? Var kommer du ifrån och vad gör du idag? Ja, 35 år gammal här om någon vecka. Småbarnsförälder. Före detta aktiemäklare. Jobbade 5 år på Carnegie och 3 år på Nordea. Både med privatkunder och sen på institutionell aktie. På Nordea då. Och sedan 3 år, lite drygt 3 år, så förvaltar jag ett bolagspengar där vi samäger bolaget tillsammans med en för detta kund. Så att det är en förvaltning av en påse pengar i bolagsform. Mm. Okay. Mm. Du var med i podden här senast, det var 10 april. Ja. Då hade börsen börjat återhämta sig lite grann från vårens kraftiga nedgångar. Mm. Kommer du ihåg hur du resonerade då och vad hände förra året som du kan ta lärdom av?
Ja, då kom vi ju från den snabbaste nedgången. Vi kom ju ner 35% på 3,5 vecka ungefär. Och det är ju den snabbaste nedgången vi någonsin har haft sedan 1929. Så den typen av hastighet är ju otroligt sällsynt. Och det var ju flight to safety. Man sålde ju allting. Allt med som gick att sälja överhuvudtaget. Och när jag var här då så hade vi stöttat upp en del från botten. Jag hade ju en ganska skarp tro att vi hade satt botten och att vi skulle göra nya all time highs på världens börser in i 2021. Det som hände egentligen var att det gick ju mycket fortare än vad jag trodde. Vi hade nytt all time high i USA redan i augusti, medan vi i Sverige fick vänta till vaccinnyheten där den 9 november här då. Så att hela börsstyrkan blev ju starkare egentligen än vad jag räknade med. Det som blev fel var att jag räknade med en lite mer kraftig rekyl över sommaren. Och det kom en sättning i början av juni, men sen blev det egentligen en stor rekyl i tid bara. Framförallt om man ser till Europa, som egentligen stod still under hela juni, juli, augusti, september, oktober. Tog det väl fart först i Tyskland. Så det blev en jättelång paus där istället. Jag trodde det skulle bli lite mer action över sommaren än vad det blev. Men sen tog det fart uppåt igen då. Du nämnde där rekyl i tid. Kan du förklara begreppen där? Vad skillnaden är? En marknad kan ju reglera på olika sätt då. Ja. Hur brukar det se ut? Men antingen i en stark marknad som vi har nu, så är det inte helt ovanligt att du kommer upp till överköpta lägen. Det börjar bli för stretchat. Man sitter och väntar på en pullback för att liksom kunna addera risk, eller framförallt då om, som i mitt fall, kanske har dragit ner lite på risken under uppgången. Men så resulterar det istället i att vi står och stampar på samma nivåer ett antal, ja, det kan vara dagar, det kan vara veckor eller månader för den delen också, och sen tar det fart uppåt igen. Vi såg det i Netflix till exempel, kom med bra rapport i förrgår kväll. Där hade den gjorde ju sin högsta nivå i slutet utav juni, och sen har stått i en väldigt tight trading range, alltså, vilket är då egentligen en rekyl i tid ända fram till rapporten, och nu gick den upp 17% ytterligare. Så det är inte helt ovanligt att vi ser det i starka aktier eller starka marknader. Så när då en aktie eller när marknaden har stigit kraftigt och sen börjar röra sig sidledes, så ser det som att aktien samlar kraft för att fortsätta stiga? Ja, antingen det, eller då så kan man ju då tänka sig att den efter en sån lång skulle bryta ner då. Men och det är det som är intressant i den här rapportperioden att se då. Jag menar, hade Netflix exempelvis inte kommit med en stark rapport, men då hade ju liksom... För pengarna var ju på väg bort från amerikansk tech till annat, value, bank och så vidare. Men nu kommer troligtvis tech tillbaka här i närtid, skulle jag säga. Du handlar ju mest svenska aktier? Ja, men det får man säga. Överlag med svenska. Ja, och under den här konsolideringsperioden, hur agerar du med portföljen? Blev du osäker, drog ut, öka kassa, eller stod du fast vid din övertygelse? Under sommaren där, menar du? Ja. Exempelvis. Ja, men då ökade jag kassan. Det är också för att just sommarmånaderna är ofta lite mer tunnare handel. Det är inte lika mycket folk på plats, så att säga. Så slagen kan bli större. Mm. Hur gick fjolåret? Är du nöjd? Ja, absolut. Jag menar, vi räknade ju med en rekyl i mars, men att den skulle bli typ 10% och inte 35%, varav vissa aktier då som man satt och ägde, kanske var ner 50%. Så vi var ju ner mycket i förvaltningen där i slutet och mitten av mars. Men efter det så otrolig återhämtning. Jag gick igenom det senast när jag var med i podden, hur vi jobbade lite med optionsstrategier och så där nere, och det har vi fortsatt att göra, betala sig väldigt bra, och nej, vi ska vara jättenöjda med fjolåret liksom. Speciellt om man ser till att vi var de som gjorde de riktigt stora resorna förra året var ju mycket mer hedgade än vad vi var in i raset. Vilket inte vi var på samma sätt då. Hur ser din investeringsprocess ut? Dels så försöker jag försöker ju titta lite på lite, om man säger, trade the trader,
vart kapitalet kan tänka söka sig. Eller lite som Gretzky sa, att åk dit pucken är på väg och inte vart den ligger. Lite det tänket försöker jag ha i min förvaltning. Exempelvis som jag nu trodde att bankerna skulle gå bättre en tid här för att långräntorna skulle komma upp, så ökar det upp i bank under hösten, vilket har betalat sig bra. Framförallt nu efter nyår har ju bankerna faktiskt, svenska banken, gått riktigt, riktigt starkt. Och sen tittar jag mycket tar liksom den bilden med mig, vad jag tror om den stora kartan, och sen tittar på, har vi en rad fundamentala analysmotparter som vi bollar idéer med, så att man inte, man kan ju nämligen köpa fel, det är ganska lätt egentligen att köpa fel aktie i, även om sektorn kanske drar, så har du prickat fel för att du liksom av någon anledning har köpt den som är kanske mer skuldsatt eller så vidare. Så man försöker plocka rätt aktier i den sektorn man tror på. Och sen så har jag också den tekniska analysen i graferna med mig, vilka som ser mest spännande ut och mest explosiva ut om man tror på en vändning. Mm. Om man då tittar på pandemin i fjol, så var det ju en infarkt för många av oss i marknaden. Och du sa att du var inte tillräckligt hedgad, som var en lärdom. Är det någonting du bär med dig nu och som liksom påverkar dig nu som investerare? Har du lärt dig det och har du då förändrat ditt sätt att hantera portföljen? Ja, det är klart man måste dra lärdom av att det kan gå otroligt fort. Samtidigt måste man också ha en kanske ännu större lärdom av att verkligen inte don't fight the Fed. Därför att de som inte trodde på den här börsuppgången och sålde bort sig ganska tidigt, de har ju hamnat efter ganska rejält då. För att centralbanken är ju, ja, det är inte riktigt den traditionella kapitalismen som fanns före 2009. Den är ju lite satt ur spel med centralbankernas agerande. Tyvärr. Bra för oss som håller på med aktier och generellt personer som har mycket förmögenheter på börsen eller i bostäder och så vidare. Men för gemene man på gatan är det inte lika sunt kanske. Du nämnde det att du har lite mer av ett top-down-perspektiv, så att försöka hitta intressanta sektorer. Du nämnde makro där också, centralbanker. De har ju verkligen ökat på penningmängden i ekonomin, vilket har gett stöd till aktier som tillgångsslag, även andra riskfyllda tillgångsslag. Ja. Vad är det för någonting som du kollar på för att få en guiding för just centralbankspolitiken där? Är det uttalanden från Fed-ledamöter eller presskonferenser? De har ju alltid följt med stort intresse och desto mer nu då. Faktum är att liksom 21% av alla dollarsedlar som finns i världen trycktes ju förra året. Så att vi har ju haft en liksom enorm, aldrig sett en sån liksom ökning av penningmängden någonsin globalt. Och det leder ju till stigande tillgångspriser. Inflationen, som ni nämnde, har vi inte sett mycket av i KPI exempelvis. På typ Tyskland kom ut med data i förrgår, ner 0,7% year-on-year, minus 0,7 på KPI. Men huspriserna i Tyskland upp 10%. Börsen upp bra också för den delen. Så att vi är ju inne i en tillgångsinflation. Och jag tror inte att sitter inte och räknar med att vi ska ha någon skenande liksom KPI-inflation så heller. Men helt klart det är ordentlig tillgångsinflation. Och det är frågan när den bubblan då brister. Och därför är det ju väldigt viktigt att under det här året hålla koll på centralbanken och även då dollarn. Skulle du få en förstärkning i dollarn exempelvis ganska kraftig, då kommer ju det dämpa i sentimentet i marknaden. Intressant. Förutom då Fedwatch, vilka andra makrofaktorer, indikatorer tittar du först på för att få en bild av stämningsläge och framtiden och så? Jag tycker att dollarn är ju egentligen ledande i global makro.
Därför att in i förra året hade jag en väldigt stark tro att dollarn skulle ner kraftigt under 2020. Och sen tack vare, eller om man säger så då, men det blev ju kanske ännu snabbare med alla centralbanker och framförallt Feds agerande i krisen, så fick vi ju sen en väldigt dollarförsvagning. Och där har du ju svagare dollar, råvaror upp kraftigt. Emerging markets går ofta bra när dollarn är svag. Det är många länder i emerging markets som har stor statsskuld i dollar. Vi har ett positivt risksentiment generellt globalt med en svagare dollar. Och med stigande råvarupriser så har du på sikt inflationsförväntningarna upp och också långräntor upp. Och den bilden. Och det där slog ju verkligen, hela den kartan slog igenom väldigt väl förra året. Vi äger ju inte bara svenska aktier, vi har ju en del liksom global exponering. Så Kina var någonting vi ägde under hela förra året exempelvis, gick ju otroligt bra, återhämtade sig fort efter. Och sen även egentligen alla typer av råvaror gick ju, förutom oljan då, som rent tekniskt var ner på minus 37 dollar fatet. Men överlag, metallerna framförallt gick ju väldigt starkt. På de fem snabba så sa du att du trodde på fortsatt dollarförsvagning. Ja. Är det mycket du pratar om, eller börjar det jämna ut sig? För du pratar ju också om att liksom råvaror och hela den cykeln trycker upp långräntorna och inflationsförväntningarna. Ja. Då kanske de kommer i USA också. Ja, nej, men det är helt rätt. Och dollarn i år är ju knepigare att förutspå än förra år, tycker jag. Därför att nu har du ett läge där dessutom alla är negativa till dollarn, och det är framförallt det som gör att vi kommer under året få en betydligt volatilare dollar än vad vi hade förra året, som mer eller mindre var ett ganska rakt streck neråt från mars. Och vi är översålda i månadsdiagram exempelvis i dollarn, borde vara en studs. Vi fick en initial studs här nu de senaste två veckorna. Frågan om det var studsen, i så fall så är ju dollarn vrålsvag och ska ner ganska kraftigt. Men om man zoomar ut och tittar lite längre i typ kvartalsperspektiv och tittar på, dollarn rör sig ofta i liksom 13 års cykler plus minus något år, och då ska egentligen nästa botten i dollarn vara 2023. Och det är möjligt att den kan komma snabbare nu, men då i så fall ska den komma ännu snabbare, då måste Fed i så fall gasa på ännu mer med stimulanser redan nu då. Kan du beskriva cykelteorin som du nämnde lite kort? Har du som ett chart där du har olika bottnar och toppar i olika tillgångar, eller hur räknar du på det? Ja, jag är inte liksom cykelfantast egentligen så, utan jag försöker kanske med tajmare, med, som jag nämnde tidigare, stokastik och lite mer rörelse. Men för att få de här lite större perspektiven så brukar jag ibland kika på det. Hur, framförallt när vi ser mellan liksom toppar och bottnar. Svenska börsen brukar följa ungefär någon form av 34 veckors cykel tillsammans med Europa. Och där hade vi en botten, då skulle vi haft en botten i början av november, vilket vi fick. Sen dess är vi upp kraftigt, och nästa botten bör ligga någon gång i slutet av juni. Och däremellan ska vi ha en topp då, och sen någon form av rekyl. Så att det är, ja. Och när du väljer ut aktier till portföljen, föredrar du köpa aktier som visar starkt momentum, eller är det mer av att försöka fiska aktier som kanske har rekylerat i stigande trender till exempel? Ja, det tycker jag är kanon att göra. Exempelvis så gjorde jag i Boliden, gick ju väldigt starkt i början på året. Vi var uppe på 300, inte riktigt 320 kronor, men i det häradet. Sålde det Boliden, och sen så var det nästan ner på 290 kronor i förrgår. En rekyl på nästan 30 kronor i en börs som egentligen har gått upp. Och det, sånt är ju jätteintressant. Då ökar det ju på Boliden igen då, liksom. För att jag ändå tror på att den har mer att ge framöver. Annars så är klart, jag gillar ju att plocka sånt som inte står på all time high egentligen. Man kan titta på SSAB för den delen, speciellt om man zoomar ut och tittar i månadsdiagram, så har egentligen aktien gått ner mer eller mindre sedan 2007.
Gick ju ner desto, gick ju ner kraftigt här innan nyår på det här förvärvet då, med, man vill plocka från Tata Steel. Riskerar ju få en downgraded ESG rating, aktien kommer ner. Jätteintressant, ökade på aktien för jag tyckte nog att mycket var taget i kursen och sen, men nu är den upp 24% liksom helt plötsligt year to date, och det är egentligen på 4 dagar eller 3 dagar som den stora rörelsen har kommit, när de har ute och pratat om att kanske, ja, storägarna sätter sig emot det här. Så nu har jag faktiskt, nu har jag skalat ner lite där, men det är mer liksom temporärt. Jag tror att den kommer stå högre om liksom vid nyår än man gör nu, men förutom Boliden och SSAB, har du några andra exempel så där som har, där du har skalat in eller skalat ur här senaste tiden? Ja, alltså jag tycker ändå, jag förstår att folk inte gillar Electrolux. Därför att de har ju en skarp liksom råvarumotvind, och tror man på stigande råvaror som jag gör, så ska man ju liksom egentligen inte in i den aktien. Men jag kan tycka att den ändå har gjort en jättefin rekyl. Men den toppade också någon gång i juni eller liknande, under sommaren i alla fall, och sen dess handlat liksom i en sakta utförslöpa, tycker jag börjar se jättespännande. Jag tror förväntningarna i rapporten tror inte jag är jättehöga på den aktien. Det blir den typen av bolag, det är samma sak med Essity, det är ju också, fast i en annan typ av bransch, men den typen av bolag blir ju extra intressant i rapporten och se hur mycket de har fått igenom i prisökningar mot slutkund istället då. För jag menar, det kommer komma en period, beroende på hur lång horisont man, men det kommer komma något år där Essity går otroligt starkt liksom. Det är förmodligen kanske inte i år, men kommer en horisont på 2 år, så tror jag absolut man ska typ köpa Essity här. Förutom de här mer råvaruspecifika bolag, vilka är det som du har plockat in den senaste? Om du tar de 3 senaste förutom de vi har pratat om. Det är inga rekommendationer. Nej, men lite grann, vad tänkte du när du plockade just dem? Jag har faktiskt plockat in, det kanske är, låter väldigt tråkigt, men i början av veckan så plockade jag in Telia. Jag har för ingenting med råvaror att göra. Men det är en aktie som jag tyckte Carnegie hade en ganska bra analys ute där, när liksom när best caset i Telia är att du får 6,5% yield kommande 3 år per år, och bull caset är att det ska upp liksom betydligt högre värdering liksom mot typ Elise eller så, då har du 40% uppsida. Aktien har dessutom varit uppe på 40 kronor någonting här under hösten, har kommit ner mot 34 eller något sånt, fan. Ja, det är också liksom en trevlig, tycker jag. Sen beror det på hur gott man vill sova om natten. Jag menar, det är klart att plockar man in Tele, jag har faktiskt även plockat in lite Tele2. Ja, det är kanske inte något man liksom kommer slå frivolter över, men jag tror man kommer tjäna pengar på aktierna i år. Och sova bättre på natten. Ja, exakt. Så allting beror på perspektiv och hur edgead man vill vara. En annan sektor som jag tycker, som jag vet att du brukar prata om ibland, Jonas, det är ju 5G, och då varför inte börja kika på exempelvis Nokia. Nya vdn gjorde en ordentlig kitchen sinking förra kvartalet. Får se om det kommer upp något mer sånt i den här rapporten, men där tror jag man börjar liksom börja se någon vändning, och både Ericsson och Nokia har ju tagit väldigt fina order här under sista månaderna. Så att, och jag menar, kolla, Ericsson står ju också på samma nivå nu som i somras. Ja. Det kan väl absolut bli en sån som liksom tar fart igen. Hur långt ner i listorna brukar det gå? Är det mest större bolag som håller? Ja, jag brukar ju köra det. Liksom. Jag tycker att det, du gör ju liksom inga 200%are i liksom large cap namn generellt. Men jag tycker att det funkar väldigt bra att ha den här lite mer gnuggandet då. Skala lite upp, skala lite ner, försöka liksom, jag tycker det funkar väldigt bra i dem. Sen kan man alltid ha några, jag vet, jag hade ju en tes här in på året att med vätgas skulle fortsätta in i det här året, så jag köpte in en del så här Hexagon Purus som nynoterade i Norge här i mitten av december. Lite spel på också att om demokraterna skulle ta hem Georgia, vilket de sen gjorde då. Eller ja, det blev lika, men nu har ju Harris utslagsrösten i senaten. Men att den typen av aktier kunde få en skjuts initial på året då. Sen att
det som slutade med att han gick nästan 100% på 2 veckor, 3 veckor och sånt, det är ju liksom, det kanske var en rörelse jag trodde på hela året. Så där, då får man ju ta, då är jag ju ganska liksom snabb på liksom, plockar vi lite vinster. Hur ser du på det temat då? Det kommer en grön våg här nu från Europa, från USA. Är det någonting du försöker utnyttja i dina strategier? Ja, jag förstår ju att pengar kommer fortsätta flöda in i den typen av papper under året. Därför att den traden tror inte jag är slut. Sen i enskilda namn så tror jag vi har ganska bra liksom bubbelvarningar. Kolla på den här Plug Power exempelvis i USA som har gått upp 2500% sen i mars och liksom går som en rakt upp här nu sista månaden, och det är ju liksom, ja, jag vet inte, jag är inte rätt man att avgöra liksom värdet på det bolaget, men det får ju Tesla bleknar ju, om man säger så, i den typen av rörelse liksom. Så att jag säger att de ska tjäna pengar 2023 i alla fall. Ja, det ser jag. Ja, det blir kanon. På de utländska innehaven då, du sa du handlar Kina, hur tar du ut en sån trade? Antingen via ETF-er eller egentligen fonder. Okej. Okay. Och vad blev det i det här fallet? Fonder. Okej. Okay. Är det någon speciell som du tycker du får bäst exponering? Var det kinesiska A-aktier eller? Ja, både och. Vi har en JP Morgan-fond, den är lite mer A-aktier. Och sen Nordea. En fond som faktiskt är riktigt bra, som har funkat bra hela förra året och även i år, det är Nordeas Kina-fond egentligen. Okej. Okay. Men det, nu snackar vi alltså fonder som är upp 13% year to date, och då köpte man in dem för några veckor sedan. Och det är samma sak där. Mycket av den resa man trodde man skulle få i första halvåret tror jag är tagen ganska liksom här och nu. Sen kan vi generellt sett egentligen, vi skulle kunna stå inför en melt-up nu kommande månaden helt och hållet på världens börser, för att egentligen så just här och nu så finns egentligen alla förutsättningar för att få det. Därför att speciellt om rapporterna fortsätter komma in bra, nu har de ju precis börjat här med Sandvik idag och sådär, och du har vaccinet rullas ut, vi har vissa hiccups på sina håll med vaccinet, men generellt så börjar folk det börjar rullas ut. Vi har även nya cases som man mäter om dag för dag, har vikt ner de senaste 2 veckorna både i Sverige, Europa och även globalt. Och vi har centralbankerna som troligtvis inte kommer liksom köra någon tapering direkt nu i kommande månaden heller. Så att just här och nu så finns det ju egentligen förutsättningar på att vi ska liksom få en lite mer sån här ryggkrökarrörelse. Men den är inte jag är inte köpare egentligen för att jag tror på den typen av rörelse. Jag kommer ju snarare dra ner på risken om vi får en sån. Liksom. Förutom att det finns många faktorer som talar för aktier, börsen, vad ser du de största riskerna eller hoten för en fortsatt uppgång? Ja, tittar man historiskt så är det är ju att långräntorna kommer upp. Alltså alla bull market dödas ju på förr eller senare av att ränteläget kommer upp. Så är det. Och tittar man på typ yieldkurvans brantning i USA nu så är den ganska liksom spikrak uppåt. Och det har ju också historiskt, om man tittar på in i 99 eller om man tittar in i 2007, dröjde inte jättelänge innan det sen vände neråt. Den här gången har vi då ännu aggressivare centralbanker, och de har ju lärt sig ännu mer av historien hur man ska göra. Man ska gå in riktigt stort och gå in snabbt, liksom inte hålla på och mesa. Så att centralbanken har gjort ett kanonjobb i den här krisen, om man ser till den, om man mäter den finansiella stressen i systemet så är den ju mer eller mindre borta nu. Om man tittar på den typen av parametrar, så de har ju verkligen gjort det de ville. Alltså, och det kommer ju inte finnas anledning för centralbankerna att stå med öppna kranar när liksom livet återgår till det normala. Det som kommer hända då, det är ju att då kommer det däremot ha en mer ordentlig vinsttillväxt i bolagen, men när du drar bort de lätta pengarna så kommer du få en multipel kontraktion istället, för multipeln på bolagen kommer ner. Så att
Då blir det i så fall ännu mer det man börjar prata om de senaste åren, det här med value kommer i spel då. Att du kommer trycka ner värderingen på en del riktigt högflygande bolag då. Och vilket vad vi börjar se, men följdfrågan blir ju då, vad undviker du i en sån miljö? Och har du börjat positionera dig för ett sånt scenario? Ja, jag har ju inte ägt amerikansk tech egentligen på ganska länge. Vilket i och för sig då inte har varit. Det är ju jättetrist att man inte har gjort det. Men jag skulle nog... Jag tror att i och för sig att man på kommande kvartalet mycket väl kan tjäna pengar och ha lite tech-exponering. För jag tror att de kan ha en fart till uppåt. Och alla dessutom nu har flödat in pengar i bank och en del value case i emerging markets som man såg i den senaste Bank of America-rapporten. Alla köpte liksom financials och Kina. Och nu ser man som igår kväll så fick de ju liksom ordentligt med smisk på fingrarna när all tech stod på bakbenen igen. Mm. Så att, och det där slår ju liksom sällan fel. Det är ju liksom, marknaden är ju här för att göra liksom göra lite narr av oss alla. Liksom. Mm. Så är det. Du nämnde ju att du gillar råvaror. Mm. Finns det några specifika råvaror eller mer generellt just råvarumarknaden i bakgrund av att du ser dollarn falla och att långräntorna ska återhämta sig mer generellt? Eller har du några specifika råvaror sådär som du gillar lite extra? Nej, men jag undrar... Jag tror nog faktiskt koppan kan gå fortsatt bra i år. Den gick ju jättebra förra året. Men där har vi... Det var så pass mycket utbud som stängdes ner på gruvsidan tidigare. Så där har under 2021 har du fortfarande ett utbudsunderskott. Det kommer ju sakta nu byggas igen när priserna kommer upp och man öppnar upp nya, liksom, nya saker. Men med tanke på hur Kina faktiskt fortsätter växa och tittar man på Bidens utlovade infrastrukturpaket i USA här senare under året och så har jag ganska, och om man dessutom då har en tro på att dollarn inte i alla fall kanske inte ska ner 10% till, men inte, jag tror inte heller den kommer stärkas 10% under året, så har jag ganska svårt att se att kopparn inte ska fortsätta må bra i sån miljö. Ja. Sen är frågan, guldet är ju en annan grej då. Ja, och det kanske inte riktigt är guldets tid redan nu i år. Visst, den gjorde 25% förra året. Och egentligen borde väl kunna ge mer under vintern. Här brukar jag ha en säsongsmönster fram till, ja, här någon gång i Q1. Men sen får man kanske vänta ut guldet igen då fram till nästa år. Mer inflationen kanske faktiskt tar fart på riktigt, om det nu blir så. Har du något generellt råd att ge till de som funderar kring om man ska fokusera på de stora bolagen eller de små bolagen, givet att vi har en ganska bra konjunktur framför oss? Nej, men jag tror det beror lite mer på storleken av placerare också. Sitter man hemma och placerar mindre summa pengar så är det klart det är roligare med mindre bolag när det händer lite grejer. Aktier kan vara upp eller ner liksom 10% varje dag. Mm. Jag är ju liksom privat, har jag ju klart en lite mindre bolag också, så att man får liksom, jag sitter inte bara med alltid Trelleborg och hoppas liksom. Men det ska jag säga, det är klart, jag menar, speciellt om man är ny på börsen. Jag handlade ju liksom inte storbolag förrän jag började som aktiemäklare. Det är ju roligare, det händer ju lite, och man lär sig dessutom väldigt mycket på det. Man kommer gå på fler nitar också, men det är också väldigt lärofullt att göra det, liksom, se det i så, speciellt om man är ny, ser det som lite läropengar då. Vilket man själv har fått känna på under årens gång också. Mycket bra reflektion. Är det någonting vi har missat, något medskick du vill lämna till våra lyssnare? Jag tycker att det är en springande sak i hela hur man ser på börsen kommande åren. Det är ju lite det som var inne på snabba frågor, det här med vart vi är i cykeln. Tittar man på amerikanska arbetsmarknaden exempelvis, så är det ju fortfarande 10 miljoner fler som är arbetslösa nu jämfört med i februari. Och då kan man ju hävda att det är en början på en ny ekonomisk återhämtning, och vi är precis i början av den. Och jag kan ju köpa in i det resonemanget. Men tittar man
på allt annat som är där ute. Vi snackade en del liksom bubbeltendenser. Bitcoin är fel man att avgöra om det är en bubbla eller inte. Liksom jag har inte satt mig in i Bitcoin så, men jag ser ju liksom hur den handlas. Den är upp liksom 205,000% sedan 2013. Alla sitter hemma och handlar aktier. Alla i USA verkar som att de tar sina liksom veckopengar från regeringen och stoppar rakt in i aktier. Så någon video på Twitter häromdagen, det är när en amerikansk trader liksom gav sin tradingstrategi, och det gick mer ut på att jag köper en aktie och sen så ser jag när den går upp och sen så säljer jag och så gör jag något kul om dagarna och sen så gör jag om det nästa dag. Alltså vi är ju mycket inne i den typen av marknad. Retail-investerare har ju aldrig varit så här stora på börsen någonsin, framförallt inte i Europa. Och jag skulle tro att Avanza, Nordnet och även IG sitter ju och täljer guld i den här typen av marknad. Liksom. Så att, och om man ser också till antal IPO:er som är, jag tror att vi kommer ju ha liksom 30 stycken plus i första halvåret eller något liknande här i Sverige. Vi hade jättemånga förra året och vi har otroligt mycket M&A i marknaden generellt. Och det där brukar ju liksom inte vara precis i början av en cykel, utan det är ju snarare lite late cycle mekanismer där den här typen av grejer kommer upp. Därför tror jag tror i och för sig fortfarande att vi kommer ha en väldigt bra börs i år. Det finns mycket som talar för det. Inte minst med tanke på att när vi öppnar upp ekonomierna sakteligen igen någon gång senvåren, sommaren. Så om vi tittar på EasyJet som är ute häromdagen, det är som bokningsläget 250% upp och ner i sommar. Det kommer ju, nu kanske inte var så många som flög förra sommaren, så det är lite easy comps, men det finns ju ett uppdämt behov av för folk att röra på sig, gå på restaurang. Det kommer ju vara liksom mer eller mindre halleluja stämning på stadens gator och torg och badstränder i sommar. Och bolagen har ju också fokuserat väldigt bra på kostnaderna hela förra året. Så att ser man på Sandvik i morse, topline lite ner men väldigt fina marginaler. Så allt det där talar ju för att andra halvår så kommer du se, har ju bra förutsättningar för att se en ganska bra vinst, och liksom, kanske inte vinstexplosion, men när topline tar fart så kommer du se väldigt kraftigt stigande vinster, och det kommer ju ge stöd till börserna. Mm. Sen här och nu kanske vi har gått lite väl starkt inledning på året, men vi har fått en årsavkastning mer eller mindre på 3-4 veckor. Mm. Men jag tror att rekyler under om vi får någon större rekyl senare under våren, så den tror jag fortfarande är köpvärd. För jag tror att den stora toppen tror jag sätts kanske först om ett år eller så. Så buy the dip. Ja, men det skulle jag säga. Det låter helt bra. Ja. Bra avslutande ord. Buy the dip. Stort tack då. Ja. Stort tack för att du kom. Tack. Börssnack med Hansen och Olavi. Ja, Erik. Vad tar du med dig av dagens sändning? Nej, men som vi diskuterade där, att aktiemarknaden är fortsatt väldigt stark. Kollar vi på långräntor så har de tagit en liten paus i uppgången. Koppar också tagit en paus och konsoliderat de senaste veckorna. FANG-bolagen kan ju se intressant ut, de har också konsoliderat. Får se om de bryter upp eller bryter neråt. Netflix kommer med en bra rapport. Ja, var verkligen bra. Sen har ju rapportperioden dragit igång också för Stockholmsbörsen. Sandvik var först ut här bland de större cykliska bolagen. För tidigt än att säga rapportreaktionen där, eftersom inte börsen har stängt dem. Men marknaden tog emot den hyfsat bra, initialt i alla fall. Kom tillbaka lite grann och sen kom den tillbaka upp igen. Det ska bli superintressant att se hur marknaden tar emot de här rapporterna. Marknaden har ju gått starkt inför rapportperioden, som det brukar se ut. Absolut. Enligt dig. Så är det, och vi har haft en bra start i USA. Team Santa Bolagen har rapporterat och de slår överlag marknadsförväntningar. Lite blandade utfall på rapportreaktioner, men ändå en lite ljusare läsning här framöver. Och det hoppas jag att vi kommer se i den svenska rapportfloden också. Ja, just det. Och sen med samtalet med David, vad tar du med dig? Ja, men jag tycker det är kul att lyssna på en kille som har det här som hantverk, och han är en skicklig hantverkare och han försöker förutse det som komma skall. Han har en cykelanalys som lite grann hjälper honom, ligger där i bakhuvudet och funderar kring när kan toppar och bottnar komma.
Han hade en ganska ljus syn på svenska börsen. Han trodde ju på stigande inflationsförväntningar, stigande räntor, men att det inte var någonting som förmodligen skulle knäcka börsen nu. Och hotet var ju att centralbankerna började med tapering, att de började prata om att höja eller strama åt på olika sätt då. Vad tror du med det? Nej, men jag håller med dig där om just hantverket. Han har ju många pusselbitar som han lägger för att navigera i marknaden och liksom lägga ut en karta som man ser framför sig då, och sen hitta olika intressanta sektorer och sen gräva ner sig och försöka hitta intressanta bolag. Handlar mest large cap för att det passar honom bra i den förvaltningen som han sysslar med. Han pratade lite grann om Electrolux och Essity, bolag som drabbas av råvaruökningar. Han skulle se här nu hur bolagen kommunicerar, eventuella prishöjningar som de kan kompensera för det här. Han nämnde Telia och Tele2 som stabila case där han kan sova gott om natten. Nokia nämnde han gällande 5G som tema där. Ny vd som har gjort en hel del städjobb och kanske ytterligare kommer de här. Lite bubbelvarningar på ESG. De här hållbara aktierna som har gått extremt bra i vissa fall. Inte alla såklart, men det finns exempel där ute på bolag som har närmast paraboliska rörelser i aktiekurserna. Koppar trodde han på. Jag nämnde att retail aldrig har varit så stora, i alla fall i Europa som nu då. Så att det är ett extremt stort intresse för aktier. Och det var ett tecken för honom då på att vi är i late cycle. Mer än kanske att vi är i början på en cykel då. Samtidigt så tyckte han att det fanns ett stort uppdämt behov där ute. Så att det finns även som en stark efterfrågan här för 2021 då. Just det. Och var hittar man David Bagge om man vill följa honom? Tenbagger på Twitter. Och har man ett intresse för aktier och börsen och finansiella marknader så tycker jag man ska använda Twitter. Twitter är ett suveränt kanal eller media just för finans och aktier, börsen. Definitivt. Jag håller helt med om. Det finns duktiga analytiker, förvaltare, traders. Som finns där ute och delar med sig av värdefull information. Helt gratis. Tycker jag är jättebra. Och jag tycker vi rundar av dagens sändning. De bolag vi pratar om är ju inga rekommendationer. De bolag jag har pratat om ligger i min fond. Vill du veta mer om min fond så är det bara in på alpcot.se och alpcot.com och läsa mer om de här fonderna innan du eventuellt bestämmer dig för att investera. Med de orden tycker jag vi tackar för oss och önskar trevlig helg. Trevlig helg.